Han ställde sig vid fönstret och solen träffade honom i ansiktet. Ljuset smekte ögonlocken och plötsligt blev hans hjärta något lättare. Ja, eller vad menar du? Jag gör ett genrebyte här, va? Varför vill du veta det? Hon har det väl bra? Ja! Nej! Ja, men gör något annat ett tag! Läs en bok! Sitter bara framför datorn hela dagarna. Tunna på att du blir deprimerad. Ja. Vad var vi? Och min bok? Nej, det har hon inte. Jag skickar in manuskriptet när jag känner mig redo. Fan. Så måste du... Okej, mamma. Mamma. Vad vill du att jag ska säga? Varför säger du så då? Säg bara vad jag ska göra. Okay.